Tjena allihopa, idag är det dags för en ny vlogg och jag ska bland annat träffa Aron Flam som är en ganska extremt kontroversiell person. Han går emot det mesta vad andra han tycker och vill förstöra folks världsbilder. Men det ska bli ett jätteintressant samtal med honom faktiskt. Men nu sitter jag här med min kära fru, Ida Warg. Hej! Hur mår du? Toppen! Du, jag har en fråga till dig, Warg. Vi ska bli föräldrar nu. Ja. Om... Några veckor kanske? Ja, det kan hända när som helst. Hur tror du att jag kommer bli som pappa? Toppen, bara du städar ordentligt. Nej men på riktigt, hur tror du att jag kommer bli? Om du ska förklara mig som pappa. Oj. Vad tror du att lilla Mine kommer säga om 15 år när han förklarar mig? Jag tror han kommer säga att du är helt galen. Du är lite sprittsprångande galen, lite alltså väldigt rolig och kärleksfull. Det tror jag. Världens bästa pappa. Världens bästa pappa. Det är fan ingen jävla dålig betyg. Han kommer ha kul med dig. Det känns som att jag och han kommer förstå varandra bättre. Jag tror att han kommer skämmas över dig i många tillfällen. Ja, jag tror du kommer innan han lär sig. Som man skäms lite för i tonåren. Ja, det kommer vara. För jag kommer också gå på sådana saker som jag vet att han mår dåligt av. Kommer jag gå på och reta honom? Jag kommer inte han kommer göra vara så här. Han kommer typ inte våga ta med mig på grejer för han vet att jag kommer säga de här grejerna som han hotar mest. Och det är för att typ träna honom. I know. Provocera honom lite grann. Du kommer provocera honom, det är det. Jag kan säga så här, jag tycker redan synd om våran son. Nej. Welcome to life. Åh, så jävla skönt. Så härligt. Bästa känslan ever, coachovers. Stå en minut, kör på, häng på mig nu. 7 dagar idag. Skriv i kommentarsfältet om ni joinar och berätta era känslor hur det känns också. Det är magiskt. Bara kör. Tjena, tjena Alexander. Ja, men det är så att jag kommer på en riktigt bra fråga här till Aron Flam som jag ska träffa. Han är ju lite grann som jag kan säga lite av en mansman. Han går emot mycket saker han tycker är fel och det tycker jag är bra. Men det ska bli intressant att se om man skulle kunna koppla på den här feminina sidan lite grann av sig själv. Och därför ska jag fråga honom om han är man nog att kunna göra naglarna. Jag ska nog inleda hela framgångspodden-intervjun med den. Ja, men nu har jag kommit här till Tessan på Spa Bias. Och det är så att jag har katastrofalt ont i ryggen idag. Okay. Alltså jag poddade igår och har så sjukt ont i hela min här nere. Okay. Så att, vilket jag kan inte ens böja mig. Okay. Alltså framåt, det är helt start. Så vi får se om du kan lösa det. Mm. Tror du hoppas. Du kan det? Hoppas det. Får du vässa armbågarna? Alltså jag är helt mör. Alltså jag höll på att bara gråta. Det var så att mitt högerben. Det är så mycket knutar, så mycket grejer i det. Så att, nej, jag höll på att bara gråta. Men det känns bättre nu. Men min rygg, lite paj. Och se hur den här intervjun blir idag. Så men nu ska jag hem, plåta lite grann med filmare och fotograf Felix. Så häng på. Alltså det är så jäkla varmt. Nu ska vi ta lite foton till Instagram. Jag har tagit med mina favoritplagg. Mina avocado shorts. Min t-shirt med coconut, almond, cashew och co. Och massa andra grejer. Så nu hoppas jag få en jävla like-raket på Instagram. Vi har sett en trappa här så kan bli riktigt fina bilder i. Tjena, tjena. Skulle man få möjlighet att ta en bild med era fina hundar? Är det Rottweilers där? Nej, det är Mastiffer. Mastiffer? Ja. Men de är supersnälla va? Ja, ja, ja. Lite misstänksam var det i alla fall i början tycker jag. Tjena. Vill du ha en? Han är super. Man kan inte vara så där. Jag är okej. Alexander Pallros heter jag. Ja, jag kallar dig Hans. Men det stort tack. Tack så jättemycket. Nej men fan, vi hittade en supersöt liten hund. Kan det vara en chihuahua? Eller typ en mördar Rottweilers mega superhund. Nej, de har tagit bilderna. Jag tycker att det blir skitfina bilder med de här avokadoshortsen. Så nu... Tack ska du ha. Kom på bara att jag inte checkar lunchen. Det är någonting som jag är sjukt viktigt och man måste fan bli bra på. Alltså, bli bättre på. Så att man inte bara så här, fokuserar på jobb och grejer och sen bara, oops, nu har det gått några timmar och jag har inte checkat lunchen. Får slänga i mig någonting på vägen.
Ja, men det är så här, jag tänkte svara på dagens fråga. Och en fråga som har kommit upp ganska många gånger nu, det är ju så här, nej, men hur lyckades jag tjäna de här 2 miljoner kronorna som 20-åring? Och är det så att ni har dagens fråga, ställ jättegärna frågor här nere bara. Det är bara skriv vad som helst och försöker jag svara på det mesta. Men då hoppar vi in i dagens fråga. Hur kunde jag tjäna 2 miljoner kronor som 20-åring? Jo, jag sökte alla jobb under en helg, inte kunde få. Och jag sökte jobb som vd, ekonomichef, exakt allting. Hur som? Jag fick inget av de här 40 jobben, men de ringde tillbaka en rekryteringsbyrå och sa det att du får inte det här, men vi gillar ditt driv. Vi har ett jobberbjudande till dig. Du ska på en intervju imorgon på SBS Radio, gör det bästa du kan och dra på dig en kostym. Jag hade en kostym, jag hade 25 000 kronor, så jag drog till Len, köpte en kostym, vek in lapparna, gick på intervjun, fick jobbet och lämnade tillbaka kostymen. Jag hade inga arbetslivserfarenheter alls, utom jag hade själv jobbat på McDonalds, alla de här extra jobben, men jag hade ingenting annat alls. Men jag visste att jag hade den här viljan att bara gasa på och köra. Jag hade gjort lumpen som röjdykare och trodde på mig själv att även om jag inte har livserfarenheterna så har jag mitt driv och min vilja, och den ska man inte underskatta. Så jag började med att bestämma mig för att jag ska jobba hårdast av alla. Av alla de här 70-80 säljarna, och på min avdelning var vi runt 20 stycken, så kom jag in först, gick upp runt 6 på morgonen, var där runt 6:30, och sen så drog de flesta hem runt 5. Jag var där kanske till, ja, runt 7-8. Alltså, jag jobbade 12-14 timmar per dag. Jag bara jobbat 1-2 timmar extra på morgonen, 1-2 timmar extra på kvällen. Och vad ledde det här då till? Jo, jag hade mest kundkontakter, mest samtal, och jag hade... Fick in mest möten och sålde då mest ordrar. Men det är också ett gäng andra aspekter som gjorde att jag lyckades väldigt, väldigt bra. Och det är att jag var genuint intresserad av människor. Det är det som också gjort att jag lyckas bra med framgångspodden. Och jag ska också till samma sak som Petter Stordalen sa till mig, att se till att alltid kunden är vinnaren. Och det var en grej som jag alltid försökte med. Att jag såg till att är det en vinnare så ska det alltid bli kunden. För då blir kunden nöjd, och har man den ambitionen att alltid göra kunden nöjd så blir det också väldigt, väldigt bra. Jag gjorde också en annan grej. Jag sålde alltid in långa avtal. Man kan sälja in korta avtal, långa avtal. Det jag gjorde för er som inte vet är att jag sålde radioreklam. Och då ringde jag upp dem. Hej, jag heter Alexander Pärleros och jag skulle vilja komma ut på ett möte och presentera hur du kan synas och höras i radio. Och sen sålde jag som sagt långa avtal. Jag sålde årsavtal hela tiden. Så att istället för att de köper någon kampanj för kanske 50 000 på 2 veckor, så sålde jag in 50 000 i 12 månader. Med också möjligheten att hoppa av avtalet. Alltså, känns det inte bra för er så ska det heller inte gå. Det finns jättemånga andra kunder som kan köpa det här superbra paketet. Men så att, och jag tycker också det är deras, det är kundens ambition också. Att är det någonting som är bra, så vill man heller inte hoppa runt och köpa utomhusreklam, tv-reklam, radioreklam, köpa en annan station och göra 100 köp. Det är ju verkligen att slänga pengarna i sjön. Så de ska hitta de kanaler som funkar för dem, och sen ska ju de då fortsätta. Så att det var en grej som jag promotade hela tiden, att vi kör årsavtal, ibland till och med 2 år i sträck. Men är det så att det inte funkar, så är det bara att säga upp det. Så hade vi någon månads uppsägningstid. Men det gjorde att på alla kunder jag var ute hos, så var de med 12-24 månader. Medan hos de flesta av mina kollegor så var de där bara en månad. Och sen måste de göra samma jobb igen. Och som ni vet tar det 6 gånger längre tid att ta in en ny kund än att behålla en gammal. Så hur ska man kunna sammanfatta? Vad var det då jag gjorde? Jo, jag jobbade hårdare än alla andra. Och gör så här också. Kolla vad dina kollegor gör. Och se till att göra det 10 gånger bättre. Så att jobbar de så här länge, se till att jobba lite längre. Ring mest samtal, fokusera, och det är egentligen allt vad man gör. Kolla vad den bästa gör och se till att göra lite, lite bättre. Ja, och tips nummer 2 är, bygg relationer. Oavsett vem den är, se till att vara genuint intresserad av vad den gör. Var påläst på företaget. Och sen också se, vad är deras behov och hur kan du matcha deras behov med den produkten du har. Övervägande en del gör totalt tvärtom. De kommer ut och presenterar sin produkt och knappt vet vad det här företaget gör. Så att gör tvärtom.
Har knappt mer någon presentation. Gå bara ut och lyssna på vad de gör, fundera och sen kan du komma tillbaka med ett förslag. Jag gjorde en annan grej i det här alltid. Att på varje möte bokade jag alltid ett uppföljningsmöte. Och det sa alltid på plats att jag mejlade aldrig ut offerter och sådana grejer. Jag bokade alltid upp ett extra möte. För jag vet också att ska man bygga relationer så måste man också träffas människa till människa. Och då sa jag alltid så här att nej men jag tycker att vi kan ses nästa vecka. Och då kan jag förklara de analyserna jag har gjort på er och det förslaget som jag har. Och du har säkert en delfrågor också. Det tar bara en halvtimme så att skulle du kunna torsdag nästa vecka exempelvis? Och tredje tipset det är att gör en framgångstavla. Alltså du skriver ner dina 100 viktigaste mål, ta ut dina 10 stjärnmål och sen har du dem på baksidan av mobilen eller datorn så att du ser det varje dag. Mer om det kan du läsa eller höra på i framgångsboken. Det finns som ljudbok och som vanlig bok. Fantastiskt. Nu kommer ju våra kära vän Aron Flam in precis. Och jag fick ju en gåva av dig. Ja. Kan du förklara lite kort vad jag får gåva du har tagit med dig? Först i början tänker man att det är jul. Att det är lite grann julafton. Men det kanske man är lite kan grann känslan på julafton. Det här är Krossa socialismen-t-shirten med baksidan socialismen ondska hjärta. Bara lite så här kort. Varför är socialismen värre än Hitler i andra världskriget? Nej, det vet jag fan om det. Jag tycker socialism är en dålig idé till att börja med och sen så tror jag att i Sverige så är det så att om man har en kollektivistisk kultur som Sverige har och sen så har en kollektivistisk ideologi som socialismen är och sen så gifter de sig två med varandra så blir det grupptänk hela tiden och så man kan säga att det blir som liksom ett klusterknull av idioti och dumhet. Klusterknull av idioti och dumhet. Härligt, ska bli skitkul att spela igång. Stort, stort, stort välkommen Aron Flam till Framgångspodden. Tack så mycket Alexander. Ja, kul. Var det jätteroligt att ha dig här. Mm. Du, jag tänkte så här, jag har ju lyssnat på din podd och på massa intervjuer du har gjort och så här. Och då tänkte jag att någonting som hade varit extremt intressant att göra med dig. Göra dina naglar med dig. Du har ändå välvårdade naglar. Skulle du kunna tänka dig att måla dem? Ja, det har jag nog till och med gjort vid något tillfälle. Faktiskt. Men det klär mig inte så bra. Jag går med på det, förutsatt att vi då på något sätt får in krossa socialismen på mina naglar. Rött och vitt. Rött och vitt. Ja. Kanske ett Löfvens huvud på vänsterfingret. Det vore lite morbid. Ja, det förstår jag. Ja. Men fan vad kul att ha spelat in ett avsnitt. Satan. Härligt. Stort tack att ha dig med. Kul att... Fan vad tack. Jättekul. Super, tack. Men jag hör av mig. Jag kollar när jag ligger och drar ett nät.